Ja, bättre kompis än Sune, det kan man inte hitta. Han är alltid glad och han går även ut när det regnar. Så att det här med hundväder, det stämmer inte på Sune. Det är min bästa kompis. Min fru får ursäkta. Nu ser det. Vad är det som händer? Vad är det som händer, gubben?